Välkommen till dagens Q&A. Den här Q&A:n kommer vara lite blandad. Lite blandade frågor i, kan man ju lugnt säga. Ni får skicka in frågor och vi tänker att vi svarar helt enkelt. Bara så, rakt upp och ner. Enkelt. Det fattas en grej här. Vad är det som fattas? Mandeln. Som har sparat det här. Vi ska äta vår hemgjorda glass. Den här glassen finns faktiskt med på en lucka. Det är en pepparkaksglass, en polkagrisglass och en saffransglass. Om någon är intresserad av att göra den hemma. Någon som skamlar måste flytta på sig. Nej, det är bra. Så. Det är väl bara att köra igång, eller? Vi kör direkt. Har något ni absolut inte kan vara utan för att det ska kännas som jul? Ni vet inte i vilken kategori. Om det är mat eller om det är saker. Men... allt möjligt. Ja. Ja, vi säger en mat och en sak. Bara. En mat och en sak. Julskinka och tumre, det är ju en mat. Var det en grej där? Det här är ihop. Okej. Okay. Ja, jag tänkte säga tundra. Men okej, jag vill också ha julskinka på den, så att okej. Okay. Julskinka och snö. Vad heter snö? Ja, det är lite trevligt. Mm. Jag tänkte mer inne, alltså, ja, men lite ljusstakar som vill man väl ändå ha för att få den här. Alltså, det är ett sken på något vis inne som känns ljuvligt. Mm. Ja, på något sätt. Ja, nu är det en sak. Julgran. Ja, det har viktigt. Också med skenet att göra. Det är rätt viktigt. Ja. Mm. Vi går vidare. Hur är planerna för ett boende i Turkiet? Hur är de? Oj, jag har inte läst frågan innan, så det här kommer som en överraskning. Men... när vi är i Turkiet planerar vi för att bo i Turkiet. När vi är i Karlskrona planerar vi för att bo i Karlskrona. När vi är i Piteå planerar vi för att vara i Piteå. Ja, jo, lite så är det ju. Men vi har ju pratat ganska mycket om just Turkiet, att vi skulle vilja ha någonting där. Men jag tror att på senaste åren har vi ändå pratat om det lite mindre. Mm. Alltså, med oroligheterna i hela världen så känns det inte läge att köpa på sig någonting mer. Nej, det har väl legat ganska mycket på is. Men ja. Typ 3-4 år sedan kanske vi pratade mycket om det. Ja. Mm. Men just nu är inte så mycket. Nej. Hade vi köpt den då så hade vi säkert tyckt det var jättebra. Ja. Men jag tycker inte att det känns som att det är läge just nu. När man inte vet hur det blir framöver med allting. Nej. Är världen kvar ens liksom? Nej, men det vet man inte. Nej. Typ så. Vad tror ni att ni kommer göra när alla barnen är utflugna? Mm. Det här är en svindlande och skrämmande tanke faktiskt. Därför att mycket av ens, eller vårt liv går ju ut på att vi har barn. Mm. Att vi har en stor familj. Att det är liksom en relians kring det på något vis. Alltså, så det, jag tycker det är en skrämmande tanke. Bara, vad gör vi då? Jag tänkte på idag så här, när vi åkte pulka till exempel. Det kan du inte göra själv. Men, nej, men det kommer se jättedumt ut när man är där 50 år och åker pulka. Liksom. Själv. Ja, så då hoppas man på barn som man kan åka med. Och dit och åka med mannen. Ja. Ni borde kunna fått ihop några barnbarn, tänker jag. Ja. Mm. Jag vet inte. Nej, det är svårt. Jag vet inte vad, alltså... Men alltså, jag tycker på något sätt att vi försöker att göra det vi vill, även fast vi har barn nu. Ja. Att åka i Europa och vara utomlands och såna här saker. Jag tror att det är det vi vill och kanske kommer vi fortsätta med när vi blir utan barn också, fast på ett annat sätt. Då kan man resa på ett helt annat sätt än barnen. Ja, det kanske tror ni inte? Att vi försöker göra det nu, men vi kommer göra det kanske mer på ett annat sätt då. Mm. Ja, vi kanske har någon boende någon annanstans också. Ja, det är då vi har lägenheten i Turkiet. Ja. Mm. Jag vet inte. Så kanske vi... med alla barn och barnbarn. Tänkte vi, då kommer vi vara handledare till våra barn, hur de ska göra det, de tar med sina, men du vet, så blir vi värsta stora. Ja. Men jag tänker att vi kanske kommer utomlands kanske längre och så, inte bara åka när man har möjligheten kanske, jag vet inte, något sånt. Ja, svårt att säga. Ja. Vi får ta det då.
Från en till den andra. Känner ni något par där kvinnan är poly men mannen mono? Ja. Ja, det gör vi ju. Ja. Jag måste fundera på vad du sa just bara. Ja, men, jag känner när jag skrev jag skriver av frågorna från Instagram. Ja. Jag var också tvungen att fundera på. Mm, men det gör vi. Ja. Ja. På olika sätt. I olika konstellationer känner vi det. Ja. Alltså, både de som lever så och de som är... Är det fast det är två, ja, tänkte jag säga. Svårt att förklara. Sen känner, men vi ganska många hör av sig om sådana här funderingar till oss. Ja, men vi kände ju också. Ja, jo. Men inte så många. Men nej. Mm. Jo. Hur reagerade era familjer när ni gick ut med er tresamhet? Den här gamla frågan. Ja, den har jag hängt med några år nu, typ 10. Ja, precis. De reagerade ganska olika. Eller vad man ska säga, men... Eller ändå ganska lika. Alla tog det själv som en liten... Det var en chock från början. Mm. Och det behövde lite tid för att bearbetas från olika håll och sådär. Men... Jag tycker det, alltså... Ja. Överlag tog de väl ändå bra. Ja. Även om de behövde olika lång tid på sig för att liksom smälta det, om man säger så. Ja. För då har förutfrågan på det. Hur kände ni inför deras reaktioner? Ja, just då så tror jag att besvikelse var ändå något som låg över oss. Att man blev liksom, alltså man hade, eller vi hade en förhoppning om att det skulle ta sig emot så himla väl. Mm. Och så var ju vi lite naiva i det, att bara trodde att det skulle gå så himla smidigt. Mm. Men så här i efterhand så är det klart att de hade ju inte ens tänkt den här tanken. Precis som vi inte hade tänkt den här tanken. Och vi hade benet. Men vi slängde det rakt på dem. Och så bara förväntar man sig att de ska jubla. Ja, det är klart att de inte gör det. Men ja. Så vi hade en naiv tanke och varit besviken. Och sen kom vi också till insikt om att vänta nu, de behöver ju också få tänka. Ja. Ja. Har ni alltid bott i det hus som ni bor i nu? Nej. Nej. Vi bodde i vår första tid tillsammans i ett annat hus i Strömsund. Mm. Som ni bodde i innan. Ja, vi flyttade upp hit i Strömsund 2010. Och vi blev tillsammans 2013. Mm. Så vi hade, alltså jag och Eka hade bott i huset i typ 2,5 år ungefär. När du flyttade in. Och då bodde vi tillsammans i det huset i 8 månader. Ja. Innan jag flyttade hit. Mm. Precis. Mm. Nu ska vi se, vart var jag? Vad har ni för drömyrken om vi inte skulle jobba med sociala medier? Alltså vi får inte välja det. Oj. Vad är drömyrket då? Du är själv svar direkt på det. Ditt drömyrke, eller kan du inte? Mm, jo, jag har ju två. Jag har flera. Ja, ett är ju fronta. Ja. Typ på Ica. Ja, det var det jag tänkte på. Eller Ecos hade varit roligt. Ja, men alltså ni fronta vet, på en stor affär. Ja, fronta. Alltså det måste ju vara drömyrket. Att kunna gå liksom och fixa fina rader. Det ser ju snyggt ut, det är påfyllt. Det är liksom, ja, du vet, man kan sova gott på natten när man går hem och det är snyggt i raderna. Mm. Kommer jag att stärka till. Du, ja. Det är ett drömyrke att stärka till. Ja. Ja, men det skulle du göra, fast skulle du inte tänka på att du gjorde det? Utan du bara är där. Det var som när jag skulle ta någonting och vart fan var det? Vi var ju någonstans. Jag bara, ursäkta, kan jag ta den här? Ja, på Willys var det. Ja, på Willys var det. När jag tog den plocka upp sirap. Ja. Men så skulle jag ta 4 flaskor. Jag kände att jag fick lite så här smått ångest över att ta. Vet, hon hade satt upp det jättefint. Och sitter och, alltså, jag tänkte att jag kan nästan inte ta sirap utan jag får köpa det någon annanstans liksom. Men vet du, jag har ju läst företagsekonomi och så som de gjorde, eller hon, så ska man inte göra. För då får kunden den känslan av att man inte kan ta en. Utan när man, lämna en. Ja, när man plockar upp i hyllor, då ska det vara, det måste vara lite ojämnt för då kommer inte du. Ja, för det här var verkligen så här. Jag vill inte vara den som förstör. Men det bra jag var då att hon stod där bredvid och hade lite grann kvar på sin sån här... På pallen. Jag bara, kan jag ta från pallen? Ja. Det löste sig. Nej, men det är ett... Annars skulle jag kunna tänka mig typ av så här, antingen mäklare eller arkitekt eller någonting som med husgrejer liksom. Ja, du har släppt barnmorskor. För det var ju någon dröm förut. Ja.
Ja, det är alltså just det här, ja, jo, det är jag verkligen. Ja. Men vårdyrket kanske inte lockar mig liksom på det sättet. Även om just barnmorska hade varit kul i sig, så ja, kanske inte vårdyrket i sig lockar. Ja, det kanske inte går hand i hand riktigt. Ja, nej, ja. Svar. Du? Mm. Jag tror jag inom bygg. Ja, snickare. Bygga. Ja, men typ lite grann som det är nu, ja, helt enkelt. Ja. Att du har hittat med, något som vill ha. Jag jobbar med händerna och skapa. Det känns ju som att du är på det stället du kanske ska vara på. Eller? Så kan du designa. Mm. Så, Polyfamiljens husleverantör, AB. Ja, där kan man få husen byggd efter att man lever tre eller fyra eller fler också. Ja, man behöver liksom tre duschar på rad, tre toaletter på rad. Ja, men man kanske man kan designa så här som när vi har sett på Sister Wives och sånt där, vet, där de har hus där flera har. Ja, finns de som alltså, inte är tillsammans allihop, utan man, det är en som har fler. Ja, kan liksom att det är lägenheter typ i huset, ja, så här, fast man är gemensam. Men gud, det är jättebra. Ja, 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 det är ju stort, alltså hur många klienter, alltså. Hur många kunder? Eller, ja, det kanske inte är kunder, ja, vi har. Hur stor kundkrets är det i, ja, vårt närområde? Ja. Nej, men om du bygger dem, jag designar dem, då får du nästan köra ut dem då. Mm. Ja. Kan det funka? Ja, men chaufför är inte riktigt mitt drömyrke. Nej, det var inte det. Skit också. Skit i hela företaget. Men vi har ju... Fast jag har ju förutsättningarna, för jag har ju körkorten till, ja, så att det är ju lugnt. Ja. Mm. Jag har äldsta, de äldsta barnen har ju... Snart. Ja, precis, de får ta på sig det här. Ja, vad ska du göra i företaget, jag tänker? Nej, det är ett drömjobb. Ja, vi har något drömjobb. Ja, som passar in i företaget. Ja, det måste vi göra. Jag fick en restriktion där folk fick köra med det. Jag fick med det. Jag fick inte med det. Men får höra då? Nej. Kan vi få in det i det liksom? Nej, men nu vet jag inte vad jag vill. Jag försöker harla på frågan lite grann, för jag vet inte om jag har något drömyrke. Har jag sagt att jag har det någon gång? Nej. Nej, men du brukar ju också fronta på affären. Ja, jag brukar ju plocka bort kartonger och grejer. Ja, men du går ju faktiskt steget längre än vad jag gör. Ja, du städ. Lokalvård. Ja, lokalvård är ditt drömyrke. Alltså, nu är det inte så att vi ska nedvärdera lokalvård. Det var bara med att... Det är väldigt ovanligt drömyrke. Ja, precis. Det var så. Ja, nej, det kanske inte är mitt drömyrke heller egentligen. Men jag vet inte fasen vad mitt drömyrke är. Alltså, jag vet inte. Vill du ha den här glassen? Eller någon vill någon? Nej, det är bra, så det är bra för mig. Men hur ska jag kunna göra? Nej, men lägg den bara. Så försvinner den. Nej, men alltså, jag skulle kunna tänka mig att vara bagare. För det är ju, jag älskar ju det här med att baka. Okej, men så ska jag välja någonting så här. Som jag kommer du kan köra först och på att en bullar står med den här husen till då. Mm. Ja, så det luktar nybakt bröd. Ja. Ja, för då dör det liksom lukten av... Av byggdamm. Ja, precis. Ja, men jag tror fick vi ihop den. Jag tror jag är en personlig tränare kanske. Ja, det skulle faktiskt vara roligt också att jobba inom någonting med träning. Jaga på någon annan. Ja, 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 men så är det. Jag skulle ju peckla på andra. Så, ja, så att det skulle... Mm. Ja, ja, vi får se. Ja. Framtiden. Det har varit inte så svamligt. Nej, inte alls. Ska vi gå vidare? En enkel kanske? Fråga liksom. Vi går vidare. Hur känns det att bo i USA igen så här efter ett tag? Ja. Ja, alltså... Hur känner du dig? Nej, men alltså, jag tycker det känns bra ändå, alltså, nu när vi är här. Det är klart att det var en omställning när vi helt plötsligt fick ett samtal att vi ska flytta tillbaka till huset. Mm. Så behövde man ju ställa om liksom hjärnan till det. Men nu när vi är här så känns det bra, så där, givetvis. Mm. Eller? Vad känner ni? Ja, jag känner också samma sak. Så att man inställde med husvagnslivet, byggde upp med förtält och allting. Mm. Så här ska vi ha det nu. Ja. Och sen bara, vad händer nu? Och sen är det skönt att komma tillbaka till gamla och vet vad det finns. Ja. Ja. Det är lite både och. Alltså, hade vi varit ute och rest istället med husvagnen som vi hade tänkt, då hade vi ju säkert inte saknat huset. Men månaden när vi stod still tyckte vi, alltså tror jag vi alla tyckte det var lite jobbiga liksom. När man bara står still för att man liksom inte har någonting att göra. Det blir långa dagar på något vis. Mm. Så därför tror jag att det var skönt att komma tillbaka till huset också. Jag tycker att det är, alltså,
Det är ett både och, ja. Det är ju skönt på något vis att familjen är samlad igen. Det tycker jag är det bästa med att vi är tillbaka. Men huset i sig, ja visst, det är väl förutsättningen för att vi ska kunna vara samlad. Men det innebär ganska mycket mer jobb än att bo i husvagn. Ja, fritiden är inte så stor. Nej, för nu är vi ju tillbaka igen i att torsdags städa rutiner. Att städa av köket tar liksom en timme istället för 5 minuter. Till exempel efter varje måltid. Ja. Alltså det tycker jag inte är så himla bra. Men det är en förutsättning för att familjen ska kunna vara samlad, vilket ändå överväger. Mm. Så att det är ju på något vis skönt att vi är tillbaka i huset för den saken. Ja, för alltså, när vi stod still med husvagnen, det är klart att vi hade mycket mer tid till annat då. Ja. Men det var ju svårt att bara vara hemma. Mm. När det spöregnar ute, då måste man ju liksom nästan iväg, för det blir långa dagar att gå runt i husvagnen bara. Ja. Så det är ju skönare med huset än med husvagn om man tänker så. Ja, men det är en knivig fråga sådär. Men jag tror att om vi, alltså, nu är det här nog det bästa för oss som läget är med våra barn och oss och allting. Men om 10 år kanske ändå. När vi inte har så många barn, vi har inga små barn till exempel. Då kan det se annorlunda ut, då kanske... Alltså, och första stadiet är ju egentligen att de stora barnen ska bli stora. Mm. Alltså det ligger inte så långt bort. Mm. Nej, man säger så. Alltså, den första kullen barn ska bli så pass stora så att man kan göra val utifrån de små barnen. Det är också en halv mil stolpe där. Ja, det är det ju. Men nu får vi njuta av tiden som är nu. Och det är huset, det är ju det bästa. Ja. Då har vi fundering på det här med vuxenmys på semestern med barn. Hur gör man? Oj då, ja. Hur ingående ska vi prata om det då? Men det här är ju inget som är så här unikt för oss, utan det gäller ju alla familjer. Det är ju jättemånga som åker runt i husvagn på sommaren. Ja, men det gäller ju... alltså jag tror inte vi ska prata så ingående om det här. Men alla som inte åker med husvagn som har barn med sig upplever ju de här svårigheterna med vuxenmys då. Och hur löser man det? Ja, man får ju liksom försöka hitta lite tricks för att ge sig tid för det, eller få tid för det. Och sen så är det såklart att man får ju tänka på barnen i första hand och vara diskret när man håller på med sånt. Alltså, ja. Ja, sagt, men... Det här gäller ju inte bara oss, utan det är liksom halva Sveriges befolkning som har barn och åker husvagn. Ja, typ så. Exakt. Ja. Har ni alltid så bra tålamod? Tålamod. Det blir ju ett mord där, det betyder nej. Nej, ibland känner man för mord. Ja, nej, tålamod. Tålamod, ja, nej, det kan du väl kanske inte påstå. Vi är väl mänskliga vi också, ja. Kan liksom alltså... tappa tålamod. Ja, för om jag tänker utifrån mig själv så är det ju så en del dagar då har man ju världens bästa och största och längsta tålamod. Och en del dagar har man inte det. Och de här dagarna man inte har det, då filmar man inte heller. Så ni får ju aldrig se när man har så här jättedåligt tålamod, tror jag. De där dagarna man kanske inte ligger på golvet och kör tågbana för att man tycker bara att det är trevligt, utan man känner bara, men gud. Kan vi bara... Kan det bli kväll? Ja, kan ni kolla på en film? Kan man ta det lite lugnt liksom? Måste ni härja på? Ja. Det är klart att vi också har sådana dagar när man känner att det bara är jobbigt allting. Ja. Annars vore det konstigt. Ja, så är det. Alla har väl det, hoppas jag. Sen tänker jag att vi har tränat oss i det här med tålamod ganska mycket. Både genom att vi har våra egna barn. Vi har också jobbat professionellt med barn genom förskolan. Och... om man ser det när man arbetar i en förskola, där får man ju inte tappa det. Alltså där kan man ju inte säga bara, men gud, nu måste ni liksom sätter... Ja, titta. Äten där. Nu är han på den där glassen. Ja, det behövde lite. Nej, men alltså man får ju inte tappa det, eller man kan ju inte det. Utan där är man ju professionell, liksom man går in i sin arbetsroll. Och det där kan man ju anamma även hemma när man känner att okej, nu känner jag att det här inte funkar så bra. Då får man försöka sätta sig lite mer i en professionell föräldraroll. Ja, för den har man ju lärt sig genom förskolan på något vis hur man ska göra. Att man kan tänka lite annorlunda kanske än vad man gör privat.
Ja, och det är liksom inte hela världen med olika saker. Och varför bråkar de? Det finns ju en orsak. De är hungriga, de är trötta, det är normalt. Så det gäller liksom att tänka på det på ett annat sätt än att bara bli irriterad. Mm. Ja, för att bli irriterad är ju lätt. Det kan ju bara vara att man står och lagar mat och känner att nu måste jag bara göra det här. Ja. Så det är ju lätt att bli irriterad över att de står och klänger i kjolen. Ja. Liksom, ja, det snabbaste svaret är men sluta, jag måste göra det här. Och så blir det ju inte bättre än det. Men, utan här gäller det bara, okej, vänta. Ja, men, vill du sitta på bänken och titta på när jag lagar mat? Precis. Och oftast ska det vara så himla enkelt och bara, okej, sitt här då. Ja. Och då rör lite genom såsen samtidigt. Mm. Och då är det löst. Mm. För ett år sedan idag, vad är skillnaden på tankarna om livet och planerna? För ett år sedan, då var vi inne i en rull som var liksom för mycket. Och hade precis sett bort förskolan och varit utomlands och kom hem till advent och julkalendern och allt vad det nu var. Jag tror att vi var ett mer avslutande stadie då. Alltså för att avsluta allting. Mm. Vi skulle liksom... Börja ett nytt kapitel. Ja, då var det avslutnings... Ja, för att sen komma till det nya. Men det var ju lite sådär att vi fick verka fram. Det var ju inte någon smärtfri process där, utan då var vi en ganska smärtsam process som vi var stålsatta i under december. För att då är det så här, okej, vi måste bara göra det här, då blir det här, vi måste få till julen och allt vad med det här. Och sen kraschar det ju efter det. Det fanns ingen tid till att liksom reflektera och prata och tänka över eller landa någonstans, utan... Nej. Vi kastades upp på något vis och landade aldrig. Nej, och så ser man som det är idag. Då har vi ju ändå haft tid att både reflektera och testa olika andra saker i livet. Vi, alltså, genom att vi har avvecklat så mycket av vår verksamhet för att få tid för familjen och varandra. Och vi har varit iväg på lång resa och vi har ändå känt att det är lugnt mer än vad det var då. Mm. Vi har stött på en massa problem på vägen också. Jo då, det har vi. Sen kunde röstet också. Men vi... Ja, men jag, ja, så här, nu är det ändå liksom lite mer så här lugnt. Vi kryssar genom livet. Ja. Så här, är man lite lugnare. Kan, alltså, när man tänker tillbaka på det som hände så kanske man mer tänker på det också. Hur tar vi ur oss det här? Eller att man inte gör så stor grej av saker kanske på samma vis. Nej. Nej, så att det känns ju som att vi är på ett bättre ställe nu jämfört med för ett år sedan. Ja, det känner jag också. Alltså, fast då visste vi inte att det var där vi var. Nej, det gjorde vi faktiskt inte. Nej, men det är efteråt. Så att när man är mitt i stormens öga så märker man inte att det blåser. Nej. Mm. Hur ska vi fira jul i år? Då blir det som vanligt, tänkte jag säga. Erik, kan du berätta? Så här, vi ska ha paketen under granen. Alltså, där är helt... Vi ska åka till Thailand. Nej, det ska vi inte göra. Det är vi hemma i år. Ja. Mm. Vi brukar ju som oftast vara hemma här. Och den som vill få komma. Och den som vill, det brukar vara min mamma och hennes gubbe. Mm. Jag tror att min mamma och pappa kommer på en dag på julafton i år också. Mm. Det är väl planen. Så att vi kommer väl att fira hemma med de som vill komma. Helt och alla barnen är här. Ja, Oskar kommer hem också. Så, och så är Isabel här på jul. Så att alla barn är samlade på julafton i år. Mm. Och ingen ska iväg på dagen. Nej, det är just det. Visst det också. Vi har ju ingen matkörning. Det har vi haft i 6 års tid. Har vi haft matkörning. Och innan det, då kunde det hända att man var tvungen att köra taxi. Så att i år så bara, alla är lediga och hemma på julafton. Fantastiskt. Ja, det är första året. Ja, det ska bli väldigt nice. Mm. Mm. Och följdfråga på det, är vi klara med julklapparna? Kan du berätta om det kanske, Erik? Är vi klara med julklapparna? Det beror på hur mycket du ska ha. Nej, Erik har ingen aning. Men Erik är den perfekta eller pappan. Liksom. Alltså, den stereotypa pappan, det är Erik. Han har ingen aning. Han kommer stå där lika liksom, förväntansfull som barnen. Ja. Vad får du för något? Ja, alltså. Har du köpt någon julklapp, Erik? Nej. Nej. Han hjälpte till. Va? Va? Inte
igen. På vilket sätt? Ja, just det. Det gjorde ja, en liten... tänker oss han inte hjälpte. Nej, nej, han hjälpte Oscar med en liten så att, vi har köpt alla julklappar, förutom två. Ja, så det är nära nu att det är klart. Bra, va? Vad kul. vi kan även diskutera Eriks julklappar. Nu brukar inte, alltså, jag vet inte om den frågan kommer. Jo, den kommer. Köper ni vuxna julklappar till varandra? Och vi började med det från början. Men jag tror att vi de sista åren inte har gjort det mer än om man verkligen hittar någonting sådär. Mm. Så vi brukar försöka kanske i så fall köpa någonting gemensamt som vi vill ha. Till exempel en airfryer, du vet, eller sådär. Alltså, gemensamt. Nej, men att vi så här, om man har kollat ut någonting som man vill ha, att man i så fall, okej, okay, nu behöver vi ett nytt köksbord, och köper vi ett nytt köksbord till oss själva julklapp, ungefär så. Mm. Vad var det jag skulle komma fram till med det här? Att det är någonting med Erik, vad det är du skulle själva komma fram till? Ja, att det här med julklappar, hur intresserad han är. När man sitter i soffan på kvällen, så kan, alltså jag och Hampus kan verkligen diskutera köpa julklappar till Erik utan att han ens hör det. Då sitter vi så här nära varandra. Då kollar han på film och äter chips. Ja, och vi bara, okej, ska vi köpa det här till Erik då, julklapp? Erik sitter och glor ut igen. En annan borde ju liksom höra julklapp och mitt namn i samma mening. Då borde man liksom ändå bara, någon pratar. Han bara, nej. Det är bara... Ja, så. Fortsätter liksom man är, matar in stora, liksom så här. Chips. Ja. Nej, så är det. Mm. Ja, så att, man kanske spela in samtidigt när man faller på det. Ja, du lägger en sån här spel och sån läkare har. Ja. Lägger du bredvid vid bordet. Som man... kassettband. Ja, kan du lyssna på det på jobbet sen. Ja, men har du pratat om igår kväll egentligen? Det var en massa svammel. Ja, han kommer nog stänga av ändå. Då, så, ja, alltså, han har inte lyssna. Nej. Det är ju sånt på kvällen vi länkas också. Ja. Du och jag ligger och pratar, Erik snarkar. Ja. Ja, han gillar inte svammel. Han gillar inte att prata med oss. Nej. Så är det. Vi är olika. Vi är olika. Ja. Ja. Ni som är för att inte prata så mycket och prata inte med oss heller. Nej. Bra, vi fick gå så här 700 år senare. Eller hur länge ni hade varit tillsammans. Jag pratar när jag vill prata. Ska vi gå vidare? Ja. Hur är era sociala liv nu och för ett år sedan då ni nämnde att ni bara var hemma med varandra? Och där, jag nämnde ju det här varför jag stod i kök och lagade mat. Ja. Att det här med bara vara hemma och vara med varandra, det är liksom ända upp till betraktarens känsla, om man tänker. Det, men att, ja. Alltså bara behöver ju faktiskt inte vara, alltså att vara hemma behöver ju inte vara bara. Utan Nej. Det är ju ett val. Mm, precis. Ja. Men jag kan tycka så här ändå, om man ska säga bara eller inte, så här, vi är ju något bättre, tänkte jag. Om det nu är duktigt att umgås med folk. Nu umgås vi inte så himla mycket utanför nu heller. Därför att vi har ju, alltså vi är ju en stor familj och vi har ju ganska liksom mycket socialt liv inom familjen. Men vi har ju också, tycker jag, blivit lite duktigare med att vi går på badhuset på lördagar och någon torsdag kväll. Och sådär, så att man liksom får komma ut och göra något annat. Jo, men absolut. Alltså att vi är lite mer sånt tycker jag ändå att vi gör nu för att det finns tid. Ja, absolut. Jo, men det gör vi ju. Ja. Jag menar bara att det behöver inte vara bara om man väljer att vara hemma. Nej. Utan det är ett aktivt val att man väljer att vara hemma, så är det ju det. Då är det bra. Då är det inte bara att vara hemma. Nej, precis. Fast, ja. Nej, men det är skönt att bara komma iväg någonstans. Ja, det är ju det. Lite sådär att man måste, men att det är rätt skönt att komma iväg en timme och vana med barnen och träffa andra människor. Ja, jag vet inte. Men, Ja, vi lämnar det där. Ja, vi gör det. Mm. Hur såg ert hus ut från början? Det känns som att halva huset är en senare utbyggnad. Aha. Det här har ju alltid sett ut så här. Ja. Vad jag vet i alla fall. Vad vi vet. Jo, men det byggdes så här. Mm. Huset är ett form av specialbygge. Och 1950, när det här byggdes, så var det något skrytbygge. Jag vet inte, ett skogsbolag eller Strömsund. Det har ju inte varit en bostad. Nej, det har ju varit en bostadsdel, och sen har det ju varit representations, alltså det har ju varit kontor, ja, och så.
Sen det kunde man se när vi rev upp golvet här, det gick liksom så här sladdar för att få upp både el och telefon mitt i golvet. För att de har haft skrivbord, tänker jag. Ja, om man ser på vad heter det, ritningen över huset, så står det också de olika rummen var tänkt som från början. Och det var ju inte matsal, vardagsrum, kök, alltså så. Det är därför att arkiver i källaren till exempel också. Ja, precis. Det är inte alla som har det. Nej. Och... Så var det rött hus? Ja, det var rött, ja, precis. Det var kul när du letade upp Google Maps. Jag vet inte kolla, alltså, såg det ut så här? Där kan man kolla hur huset såg ut. Vad var det för år då? 2000, ja, när det var innan vi hade gjort om det i alla fall, så ser man att det var rött. Men varför man byggt det så här, liksom, det är lite i otakt vet jag inte. Nej. Om det är någon, alltså någon... I otakt? Ja, men det visar som att det är lite skevt. Jag tänker när man går mellan typ Birks och Elliots rum så är det någonting som är galet i nivåerna. Ja, liksom. Det är ju för man ju byggde. Det var ju coolt med olika etager. Sen, och det men jag tänker även taket i hallen är ju lägre och så är det helt plötsligt högre, så jag vet inte. Nej, men det var coolt. Men det är byggt så. Det är inte, det är inte 1950 var det här säkert hur hypat som helst. Ja, men nedsänkt. Ja, precis. Det var ju trappen ner till vardagsrummet och trappen ner till våran sovrumsdel. Ja, och två trappor upp till övervåningen och lite så här specialgrejer. Men hur det såg ut från början, huset i sig såg ut så här, sen har vi renoverat väldigt mycket. Vi har rivit någon vägg och byggt upp någon vägg och liksom sådana där saker. Vi skulle nog kunna hitta en massa bilder, vi har ju fotat det ju innan vi har gjort dem. Mm, om de inte ligger i gamla datorn. Nej, det gör de inte, för den har jag aldrig använt kan jag tro om. Eller den för den datorn, nej men de ligger på hårddisken, den externa hårddisken, ja med all säkerhet ligger den där. Jag var inte orolig att de skulle ligga gamla. Nej, det tror jag inte att de gör för det. Vi, alltså, vi skulle nästan ha gjort det, leta åt dem och hitta bilder då, från hur såg det ut innan, och så kan man ha en genomgång mer. Blir det något Vasalopp i år? Inte i år, eller? Eller nästa år står det faktiskt. Det var jag som läste fel. Ja, det hoppas jag. Ja, jag skulle ju gärna köra Vasaloppet då. Jag såg dock att det var väldigt lågt intresse för Vasaloppet 2023. Alltså, det fanns fortfarande, platser kvar. Alltså, att köpa det bilder, nej, de tar ju slut på några minuter i normala fall. Vad konstigt. Undrar varför? Mm. Det undrade de också, såg jag. Förra året var det väl... Problem, ja. Många som inte känner att de orkar i år. Nej, jag vet inte vad det är, men det var tydligen lågt intresse för Vasaloppet. Mm. Men jag tänker att jag ska köra det. Ja. Mm. Vi ska väl åka också, vi tänker. Vi brukar ju åka. Fast det är bil då. Men det är mobilast inget. Det är klart att det åka som åka. Ja. De frågar om vi ska åka Vasaloppet. Åka, ja. Ja, vi åker också. Köpa min allvar. Köpa en egen. Vi åker. Det är precis. Skulle vi kunna tänka oss att vi fosterfamilj? Jag tror att det skulle passa bra som det. Alltså det har vi pratat om. Mm. Inte kanske i närtid. Det var ett tag sedan. Men, ja, alltså vi pratade ju om det. Kanske innan vi fick alla de fyra små. Mm. Gjorde vi ju därför att nu har vi ju haft... Eller har ju ganska fullt upp med familjen i sig. Vilket har gjort att vi inte har funderat så mycket på de här sista åren. Nej. Men när det tid finnes så är vi öppen för det. Det är väl absolut någonting vi kan tänka oss. Ja. Är det ju. Men att det inte passar just nu. Nej, precis. Mm. Ja, jag har några frågor om de gick i varandra. Så att det var liksom lite så här... Saknade husvagnslivet, det gick ju lite i frågan som jag svarade på redan till exempel. Ja, precis. Ja, det kan jag svara på det bara viktigt att jag saknade husvagnslivet ganska mycket. Men samtidigt så allt har sin tid och nu är huset där det ska vara. Och husvagnslivet... Sen är det inte så att man inte kan åka ut som kortare vänder om man vill det. Precis. Vi har ju vinterdäcken på. Eller? Ja, det är bra. Ja. För övrigt då, hade du några mer frågor? Ja, nej, jag tror att de gick lite i varann som sagt, så att det blir inte bara upprepning. Ja, det är ju inte så nödvändigt. Då
Då är vi klara med frågorna. Vi är klara med frågorna. Jajamensan. Roligt att det kom in så många bra frågor. Ja, men det var mycket, alltså, det var inte så här många som var sådana som har gått år ut och år in, utan det var mycket nya frågor tycker jag. Ja. Så det är kul. Nya följare som. Ja, men det har ju faktiskt kommit nya, så det kan ju faktiskt vara så att det är de som, eller så är det så ni gamla som har skrivit för att de nya brukar vara ganska samma. Ja. Hur som helst. Nej. Nej, men det är kul när det är lite blandning av frågor som sagt. Och hoppas ni har fått svar på det ni vill. Mm. Har ni följdfrågor så skriv dem som en kommentar under den här videon då. Mm. Så kommer ni ihåg att tumma upp den. Prenumerera på kanalen. Så ses vi när vi uppdaterar igen. Ha det bra.